låta Jens Öhman Björklöven inleda. Ja, det var väl en match med många ansikten. Vi två lag som var behov av poäng, och det visste vi, och det syntes lite grann på matchen också att det var mycket nerver och så. Jag tycker Rögle kom ut och fick ner pucken på oss från början. Och det tog ett tag innan vi började rätta till det och började få upp spelet i anfallszon. Sen var det väl, lyckades få in 1-1 där som vi har pratat om, och försöka få in puckarna lite mer på mål. Och vi fick ju två stycken mål där på grund av det vi har jobbat med. Så efter första perioden så var vi lite två olika ansikten där, men vi var ju glada att vi fick komma in med en 2-1 ledning efter första. Sen blir det ju lite i andra perioden där, det blir mycket känslor och det blir ett antal tvåor och utvisningar fram och tillbaka som stör om man säger spelet, men förlorade kamperna framför målet på något tillfälle. Jag tror det är ett hopslag i princip bakom mål och som studsar in, och Kärnqvist får sätta in, är det 2-2 mål där, tror jag. Mm. Och så sen kommer ytterligare ett, och då vi är egentligen 1-3. Det tar på en av våra spelare, studsar rakt till honom och så får han sätta den också. Det griner oss lite illa i framförallt i boxplay just nu då. Jag tycker att vi kommer ut och försöker i tredje och det kändes bra då vi fick in den där 3-3-pucken. Men tyvärr så ett lag som inte är riktigt i ha flytet just nu så lätt att hitta ett sätt att förlora istället för ett sätt att vinna. Som sagt, det gick fram och tillbaka och vi hade olika perioder i matchen då vi var spelförande och då Rögle var spelförande, så att det blev ungefär min syn på det hela. Ja. Jag tycker att jag var jättenöjd med vår första period. Jag tyckte vi kom ut bra, jag tyckte vi greppade tag i matchen direkt och hade bra struktur. Tyckte vi kontrollerade matchen bra i första perioden, så att vi pratade mycket om att ha tålamod där. Vi var under med 2-1 efter första. Två som Jens var inne på, två tillfällen framför vårt mål där de vinner kampen och pucken studsar med dem. Sen i andra perioden tyckte jag att vi Björklöven kom tillbaka och tryckte tillbaka oss lite istället och men det var skönt att vårt PP började producera lite. Vi gjorde två mål PP i andra perioden. Och även om inte spelet 5-5 var lika bra i andra så vi har haft riktigt bra boxplay. Och vi pratade om det innan matchen också. Om vikten att vinna special teams matchen i matchen. Och idag gör vi 3 och egentligen 4. Jag tror det var någon sekund efter de blev fulltagna. När Dennis gör 4-3. Så det var jättebra. Sen tredje perioden så, som Jens var inne på, två lag som både är i behov av poäng och inte riktigt bekväma med situationen vi befinner oss i, något av lagen. Jag tycker att det är helt fel beslut att döma bort målet. Jag tittar på det i efterhand och han säger att den tar på skridskon. Jag ser inte att den tar på skridskon, den tar långt ut på smalbenet. Men jag är jättenöjd över att vi regroupar, samlar oss efter att de gör 3-3 och flyttar upp spelet igen. Och lyckas då också göra 4-3, inte i PP:et men strax efter de är fulltagliga igen. Och just nu så börjar vi hitta lite flyt. Vi har jobbat hårt över en längre tid och har haft de studsarna mot oss. Nu studsar det lite mer istället och det brukar jämna ut över en säsong. Vi är nöjda och glada över att vi har förlängt hemmasviten till 5 raka och känner att vi är på rätt väg. Ja. Dan, vad säger du om Andreas Liljas knätackling? Jag
vet inte vad jag ska säga just nu. Jag får se det några gånger till innan jag säger någonting om det, men han tacklar och han hamnar väl lite fel. Jag får se det igen innan jag liksom ger någon vettig analys av det. Vad säger du om det, Jens? Nej, det är klart att det är en knätackling. Sen är det ju frågan, man kan ju tycka att de har ju sagt att det, puttar man en spelare lite löst i ryggen, en som bromsar, så blir det då ska det ju vara en 5-minutare om det blir en skada. Och det är klart, det kan ju, en sån där grej kan ju, även om det inte kanske är meningen, så det kan faktiskt förstöra en karriär. En sån där sak. Så att uppsåt till skada eller att det blir skada, det ska renderas med kraftiga, oavsett om det är medvetet eller inte. Jag tror inte att det är någon som går ut medvetet och försöker skada en spelare, men så därför tycker jag ju att det ska vara betydligt tuffare straff på sån där. Jag tycker om att Kim Karlsson gör första målet, är det viktigt för honom att komma igång där? Jo, självklart. Vi har ju tyvärr haft för mycket produktion eller för lite produktion på våra andra enheter förutom den med Stefan och Jon och Mårs, så att det var jätteviktigt att vi fick igång fler spelare. Det ska vi börja vinna matcher, så måste vi sprida målproduktionen på fler spelare, så är det. Hur gjorde ni för att förhålla er till domarens nivå? Det kan inte vara helt enkelt idag. Det är aldrig. Men det måste vara den så har idag. Eller? Ja, det är det som är problemet egentligen. Om man vet att det är konsekvent bedömning, så då tror jag att det är ganska dörrigt, så något större problem. Men jag skyller inte någonting på domaren. Det är ett problem för alla lag. Att det är en sak i första perioden rendera utvisningen, sen då det ska avgöras då är det inte samma bedömning, tycker jag, men jag måste säga att så här är det nästan varenda match, och jag skyller inte på domarna. Det är direktiven som gör det nästan omöjligt för domarna att hålla en konsekvent nivå. Det är helt omöjligt för dem att göra de bedömningarna hela tiden. Och då är det ännu svårare för spelarna att hitta sin nivå. Sen är det givetvis så att spelarna måste försöka anpassa sig och då vara i stort sett nöja sig med att ligga på rätt sida när det är långt ifrån egna målet och när vi har situationer under kontroll. Men nej, men jag tycker detta är ett problem, och det här är en ständiga diskussion efter var och varannan match, både i elitserien och i hockeyallsvenskan så här långt. Så att jag skyller inte på domarna, men jag tror att när man har bestämt sig för att sätta en nivå och när man utvärderar nu när snart alla lagen har mött varandra, så måste man ju titta lite hur går vi vidare? Funkar det inte? Jag efterlyser en dialog i frågan. Jag tror det är många som känner precis som vi sitter och säger här att det är svårt att hitta en konsekvent nivå från domarna med de direktiven, och det är svårt för spelarna att hitta sin nivå i matcherna också. Vi har ju tyvärr en väldigt matchavgörande situation. Olof Mårs blir utvisad för en slashing, vilket jag kan säga att det kan vara helt okej. Men direktiven har varit, kommer man in som extra spelare och börjar slåss som Lilja gör, han tappar nästan hjälmen, han får rak höger i ansiktet, tappar nästan hjälmen. Det har varit jättetydligt att de grejerna ska tas bort, vilket innebär ju att där bör det ju vara liksom en två på hand. Nu gör de 3-2 mål på den utvisningen. Jag säger inte att våran utvisning inte var utvisning, men har man satt direktiv så måste man hålla sig till direktiven. Men vad är problemet då? Direktiven är väl ganska klara? Men då måste man ju följa direktiven. Jag tycker det är direktiv som nästan är omöjliga att följa. Det skulle vara 3-3 hela tiden. Ja, om de skulle vara följa de direktiven hela tiden, så skulle det vara så. Men ingen av oss skulle på domaren? Nej. Nej, det har ni. Nej, men alltså absolut. Men jag säger det är ju likadant ganska ofta. Det är nog läge för att nu när alla lagarna möter alla nästa omgång och titta igenom
Hur har det sett ut första 11 omgångarna och likadant då i bland elitserien? Förmodligen samma diskussion där. Och titta vad, hur går vi vidare? Du Jens, är någonting du är nöjd med efter den här sydturnén? Förlust mot Troja och förlust mot Rögle? Nöjd är ett ord som jag har förbjudit i vårat omklädningsrum. Nöjd, blir man nöjd så tappar man utveckling tycker jag. Så att, nöjd ska man aldrig vara. Däremot så finns det saker och ting som vi gör bra. Framförallt så tycker jag att vi saker och ting i matcher tidigare på säsongen. Som just att man blir väldigt, väldigt sårad om man tappar pucken på fel ställen. Det har vi jobbat hårt med och det har blivit betydligt mycket bättre, så vi har blivit stabilare. Problemet just nu det är, jag tror att vi har släppt in, tror jag, 12 av de sista 15 målen eller något sånt där i boxplay. Så att i 5-mot-5 spelet så har vi varit väldigt stabila, men det är special team som har gjort de sista matcherna, många av de sista matcherna. Och där måste vi fortsätta, vi jobbar hårt med det och där måste vi bli bättre. Och då ska ni börja vinna borta? Nej, det får vi ta sen. Just nu vill jag bara glädja sig över att vi har vunnit 5 raka hemma och de två senaste fredag månader har vi vunnit hemma. Och vi får, förhoppningsvis så växer vi lite av detta också och det ger en boost i självförtroende och känner att vi är på gång. Som jag sa, jag hoppas att vi har fått en boost av detta och jag åker upp med lite sänkta axlar till Stockholm på torsdag och tar oss an Djurgården.